för dagen och det är en riktigt bra avslutning kan man säga. Det är en peak av mycket hög kvalitet, härlig utstrålning och med tanke på 9 års ålder så är det helt fantastiskt fasthet och dynamik i rörelserna. Det är som om vi kan kunna vara 3 år gammal. Den lilla tjejen hon hör henne på ett utmärkt sätt. Inget överdrivet häftigt utan vi får ta ut sina mjuka fjädrande steg. Och det är utan tvekan TK här. Gratulerar.